Var det första gången som du fick tävla i armbrytning idag? Ja, det var första gången. Hur gick det med själva det här och vad är det för arrangemang som är här på Världskulturmuseet? Det är ju ett arrangemang just med professionella, eller i alla fall duktiga armbryterskor som tävlar mot varandra. Så det är någon form av världsmästerskap som man har det här i Göteborg, om jag förstår det, för tredje året i rad. Och i anslutning då till 8 mars. Och då passar man på också att ha lite seminarier och sådär samtidigt. Jag hoppas ni inte tjafsar lika mycket med greppet som då. Nej då. Och innan start, innan jag kommer till att släppa er. För då jag säger gå, då ska ni bryta. Mm. Men innan starten, då ska axlarna vara para. Ni ska bryta här. Ja, bryta, ja. Mm. Och innan starten måste axlarna vara parallellt i boken. Det här är innan start. Alltså. Sen jag säger gå, då får ni bara på röra. Mm. Och handlederna ska vara raka. De här knogarna ska synas, det var det de tjafsade idag. Mm. Ja, de ska allt vara mitt på bordet. Exakt det här utgångsläget. Mm. Då kommer jag till att säga så här. Don't move har jag sagt idag. Men ni kan, jag säger bara stilla. Alltså. Nu är vi svenskar. Och då ska ni vara absolut stilla. Mm. Och sen säger jag gå, då bryter. Mm. Okay. Ja, då gör vi så. Bäst av tre. Okej. Okay. Då rätar vi upp. Ställ in högerben under bordet. Så ni kommer in under bordet. Okej. Raka handleder. Stilla där. Go! Titta på händerna. Stopp! Vinnare. 1-0. Vad byter sida? Vad byter sida? Kommer byta hand också? Nej. Nej, jag skojar bara. Det är bara höger. Jag skojar bara. Jag vill inte ha någon annan hand. Är det någon av er som är vänster hand? Nej. Okej. Rätar vi upp skuldrarna innan start. Handleden ska vara rak innan start. Ska jag upp en lite grann här. Så. Stilla där! Stopp! Stopp! Vinnare! 2-0! Tack så mycket! Det är ju internationella kvinnodagen. Och det var ju ett fantastiskt tal här som en boxare höll. Vad får du för erfarenhet så att säga, av idrotten och internationella kvinnodagen? Ja, det är ju Helga Valdemarsdottir som kom från Angrets boxningsklubb var ju den som höll det här fantastiska. Den här tillbakablicken om hur motarbetad kvinnligt idrottande har varit under 200 år eller så. Och det är ju fortfarande väldigt, väldigt manliga strukturer inom idrotten på samma sätt som det är det på många andra områden i samhället. Och där det möter väldigt starkt motstånd när kvinnor försöker göra inbrytningar och ta plats och visa framfötterna. Hon nämnde här också att i sitt tal att kvinnor fick bara springa 200 meter. Det var ju så att säga, nutid, det var förbjudet för kvinnor att tävla på längre sträckor. Jag kommer inte ihåg vilket årtal detta var. Fram till 60-talet i alla fall så fick inte kvinnor tävla mer än 200 meter för det var skadligt för den kvinnliga fysiken. Det är oerhört fascinerande att höra. Alltså man tror, och man får säga att det faktum att vi sitter och skrattar åt det och att det, man hör ju att det är fullständigt galet, det tyder ju ändå på att vi har kommit en bit. Men jag blev lite beklämd när jag hörde att nu när kvinnor äntligen ska få då tävla i boxning i OS nästa år, att de ska ha kjol som tävlingsdräkt. Låter ju fullständigt absurt. Och det bygger kanske på det här med tennisens kjolmaner. Men varför har man då inte kjol i fotboll? Ja, eller snarare så kan man ju ställa sig frågan varför bryr man sig om överhuvudtaget? Om manliga boxare vill ha kjol så får de väl ha det. Och om kvinnliga boxare vill ha kjol så är väl det okej också. Men att man ska föreskriva att just kvinnliga idrottare ska ha kjol, som ju inte är det mest praktiska man ska ha på sig när man ska vara rörlig, det är väldigt märkligt. Internationella kvinnodagen, har det några andra associationer för dig? Ja, det tycker jag. Alltså jag är lite bekymrad över det här att man på en del håll så försöker man göra internationella kvinnodagen till någon sorts alternativt morsdagfirande. Det ska vara lite blommor och presenter och frukost på sängen och sånt där. Och då tappar man ju fokus på det som är det viktiga, nämligen att fokusera på att kvinnor fortfarande 2011 är underordnade i samhället i stort. Det gäller fortfarande i Sverige på väldigt många områden, men det gäller ju ännu högre grad om man riktar blicken lite utanför Sverige, där ju
kvinnor och flickor är, betraktas som andra klassens medborgare i stora delar av världen. Och där det får ohyggliga konsekvenser. Och det tycker jag är den viktiga innebörden, att kämpa för mänskliga rättigheter och då hela mänsklighetens rättigheter, inte bara halva befolkningens. Ibland kan man känna det, att det här med att kvinnan ska ta en plats i det jämlika manliga samhället innebär att om man bara flyttar på en man och sätter en kvinna på samma stol, så har man plötsligt uppnått någon jämlikhet. Men på något sätt känns det som att det är den manliga strukturen som kvinnan hoppar in i då. Och jag undrar verkligen om detta är någonting som man kan säga är mer jämlikt än någonting annat. Är det bara mina tankar som är så, eller vad tror du? Nej, men jag tror att ska man uppnå jämställdhet så måste man nog börja med att flytta på några män och sätta dit några kvinnor. För det handlar dels om representativitet. Att halva befolkningen kan inte ställas utanför alla viktiga positioner. För då har vi ett problem. Det handlar också om att ta tillvara kompetens. Där man missar väldigt mycket kompetens i både idrottsrörelsen, i näringslivet och på andra håll. När man inte släpper fram kvinnor på samma villkor. Och jag tror att man får liksom ta de där stegen. Och sen är det så att det är en manlig struktur, men det tvingas ju också män förhålla sig till. Alltså vi lever ju allihop i ett samhälle som är präglat av en maktstruktur mellan manligt och kvinnligt. Som också innebär att pojkar som vill klä ut sig som prinsessor blir man väldigt bekymrad över. Man kan leva med tjejer som klättrar i träd och sådär. Men pojkar som vill uttrycka andra sidor av sig har stora problem till exempel. Och där det är, så att det är inte bara kvinnor som så att säga sitter fast i de här strukturerna, utan det gör vi ju allihop. Så att hela tiden utmana strukturen tror jag är jätteviktigt. Idag är det ju väldigt många kvinnor som framförallt utnyttjar kulturen. Jag kan se på en teater till exempel, det är 70-80%. Ibland är jag ensam man på en teater. Och där har ju kvinnorna verkligen tagit, utnyttjat kulturen på ett bra sätt. Och det är ju likadant med, man säger att män mellan 25 och 60, de läser inga böcker. Det är också en liten farlig utveckling, så det finns ju många bitar att kämpa mot. Men att kvinnorna har sån stark ställning på att besöka kultur, påverkar det också hur mycket man satsar på kulturen här i Göteborg? Det tror jag nog inte. Man kan säga vi satsar ganska mycket på kultur, och det har nog annan bakgrund egentligen än att vi ser det ut i jämställdhetsperspektiv, utan det är nog mer att vi tycker att kultur är viktigt för alltså människan inte bara ska bli liksom produktiv, utan att det måste finnas någonting mer i livet, att växa och få insikt och förkovra sig, och att det också är en hälsofråga med kultur, att få vara delaktig och med, både medskapande och ta del av och sådär. Så att kulturen har en väldigt viktig plats. Sen kan man konstatera att även om besökarna är väldigt stor övervikt kvinnor, så är det ju inte så i maktstrukturerna inom kulturen heller. Det är ju väldigt stor skillnad på hur många kvinnliga musiker vi har till exempel, och kvinnliga teaterdirektörer går det väl inte, växer väl inte på trän heller. Så att det, även där så går det här igen. Men jag tror att det är jätteviktigt också att få fler killar och män att ta del av kultur. För det är också att utveckla sig själv och ta in en annan del av världen i sig själv, som jag tror är jätteviktigt. Man ser ju ofta inom dansen där att män ifrågasätts om de dansar ballett till exempel. Så att det finns olika könsdominerade yrken, kan man säga. En annan sak som jag funderar på i veckan här, det var nu när Ibrahim Baylan avgick, att det banar ju vägen också då för att kanske man ska ha någon kvinnlig partiledare eller kvinnlig partisekreterare, för annars så kändes det lite omotiverat, tycker jag. Har du några synpunkter på det? Generellt så kan man säga att det är otänkbart, tror jag, att ha en helt manlig partiledning, om man då tänker att det är fyra personer i partiledningen och att alla de fyra skulle vara män. Det tror jag hade inte varit så bra. Och nu har ju valberedningen ett mer öppet läge att diskutera olika kombinationer.
spontant känner jag ju själv att det skulle vara väldigt roligt om det var en man och en kvinna som var partiledare. Vågar man inte bryta detta? Är det för ingrott så att säga i systemet? Vågar man inte ta det steget ut och göra något nytt? Jag tror inte det handlar så mycket om ingroddhet, utan jag tror det handlar mer om att det här med delat ledarskap har sina för- och nackdelar. Vi har ju i praktiken ett delat ledarskap kan man säga, i och med att våran partiledare och partisekreterare har olika roller i ett delat ledarskap. Men däremot att ha två ordförande eller så, det kan också ge en del problem. Alltså det, vem är det som styr egentligen och vem ska man... jag är inte säker på att det är en bra modell. För det blir också, det kan också bli ett otydligt ledarskap, och det tror jag inte att vi har något att tjäna på. Om vi tittar framåt 10, 15, 20 år så ser man att befolkningsstrukturen förändras väldigt mycket. Alla blir äldre och kvinnor framförallt. Om 15 år så är antal 8-åringar dubbelt så många. Och de som är över 65 är ungefär 50% fler än idag. Hur kommer man att möta den här förändrade strukturen i samhället? Jag tänker just då på kvinnor och pension. Ja, dels så tror man kan konstatera att även om man blir äldre så håller man ju sig frisk längre upp i åldrarna. Men vi kommer ju ha väldigt många fler som i icke-yrkesverksam ålder som behöver försörjas. Och det är en utmaning. Och också att få en äldreomsorg som klarar av att ta emot de här när de då börjar bli i den åldern att man behöver mer hjälp. Och där handlar det också om att utveckla kvaliteten i den omsorg vi har idag och jobba med tekniska lösningar som gör att man underlättar för människor att klara sig själva så länge som möjligt och se till att höja statusen på de yrkesgrupper som vi kommer behöva framöver. Så det är jättemycket. Sen kan vi se också att kvinnors pensioner är ju betydligt mycket lägre än mäns. Både därför att man ofta har varit hemma under längre perioder, man kanske har jobbat deltid, man har haft lägre lön. Så att när man räknar ihop det där med mäter skillnader i livsinkomst, det är enorma belopp. Så att det är en jätteviktig fråga, inte bara för den generation som nu är på väg ut i pension, utan överhuvudtaget. Vad kan man säga till kvinnorna här i Göteborg nu på internationella kvinnodagen? Vad är det de ska tänka på? Jag tror inte bara det är kvinnor som ska tänka på det här, utan jag tror att det är alla människor. För jag tror nämligen att ett mer jämlikt och jämställt samhälle tjänar alla på. Det ger alla mer lika förutsättningar och det gör att samhället totalt sett kan utnyttja resurserna på ett klokare sätt. Så att... att uppmuntra människor att göra sina egna livsval, att utveckla sina egna starka sidor och att släppa fram andra som vill visa sina starka sidor tror jag är en bra början. Tack så mycket, Anna Johansson. Tack.